framtida problem. Ja, det här är också bara för att illustrera att den här konflikten kring det här privata ägandet liksom i det offentliga rummet, husväg och så, det är inte ny. Det här är ett klipp från oktober 1891 från Västmanlands länstidningar. Där är en signaturhusägare som skriver att han eller hon vill att Västerås polismyndighet skulle vilja näpsa de ungdomar som har till